Man tror ikke rätt att det rätt att ha mål. Jag står här i så mål vi här i väl, det sista 24 alltså. Det var en sån omvänt Twin Towers scena. Bara på någon gång måte. Att detta händer inte. Alltså jag såg inte det hända men det händer inte. Vi hade att det var fätan de flesta att det kanske pass. Heima i Färjön hukte atleter distan under Sjónvarpenon. Ung som gammel, kvinner og menn. Sissa Kristiansen og Hanna i Hotne, som tar både 16 og 16 år gamle, så distan sammen. Så da målet kom, da minns jeg, da rann jeg ut i køkken, og pappa og Jack og målet køkken, og da alltid jeg holker det at, jeg skår, og han tjekk og lustet ut i køkken, så da visste jeg ikke om det vel er. Og det virker som han har fengt det nek bedre enn jeg har, eller vidt det. Altså han visste hva det betydde egentlig, ja. Jeg vant når jeg lykkade, for å komme en touchmål, hinne enda når jeg lykkade at han var aktet, ja. Så det var ju det som ett vant av. Ett vant av att jag stod för att vinna 2-0 av Färjön. Så man satt bara och boja med samståndes öliga spänter. Så kvar som minuterna gick vi. Jag minns det otroligt väl att Torsel för Rydland och han knallade i bollen ner till minst som alltså alltid jag var i 18 minuter i 17 läge. Och jag blev annars inte minnas öliga väl, men hette fäste öliga fast i minnen jag med. Så att han var väl öliga störst i var 20 år var det. Och tar öliga jubel, skralla som jag vet inte kväll. Förjar var det nu en halvan timme fra en sensasjonell underslite. Ödlom var greit, at hetta for å gjerast en møte Michael halver timme jeg kom i kjøkkenon, men Malle har jo giveføringen nøyt tresten. Her noen ressurser som man har som man ikke bruker normalt, da. Men det så her ångstene, det vet jeg vidt. Og til aller helst akkurat det som hendt da. Det vi får til eika kreftene som vi tønta innan vi åker selv. At det begynner heppa kon annan, dette kan godt gjørast. Askan ble jo prøve ytterligere. Visste årene at vi skulle ta pausen, da tog vi innkast og side og malspark, og det sånn deibolten, da tog vi pausen her. Og så var det, altså personlig var jeg rettelig glad for at Karina var vi, han hadde distan til han helt av lysten på bolten, til rette touchpunkten, så vi til verden kunne få lyst av luft. Og det hjelpte jeg som var, at man kommer fram, for kvult av lysten Arne kom att. Ja, då. Det är först för jag är glad för hans dribblingar. Så väl lunch jag också. Det är just det här som man ska passa på och så. Nej, för 1-0 alltså. Det ger extra utblåst alltså. Ja, så ser det bara fotboll alltså. Du får extra energi ta. Du klarar standa mot alltså lunch som att du för 1-0 så ser det möjligt att lösa framåt och du ser det är det störst alltså. Du får extra skift. Ja, jag har så det långt tror jag att jag kan hålla smart på det vilket jag på att och mer processer blir det här. Kan fortälja dig om Karo Hitcherer att just nu står det en stor sensation i allt jag fotbollsheim nu. Wirklich bemüht. Das war ja eigentlich außer Kampf keine richtige spielerische Gegenwehr der Färöerinseln. Ja, und dann wurde es von Minute zu Minute dann immer enger. Der Druck wurde natürlich größer. Wir wussten, wir müssen das Spiel gewinnen und ja, haben viele Chancen vergeben. Der Torwart hat alles gehalten, was auf ihn zukam, ob er das wollte oder nicht. Sehr, sehr schön gespielt, muss man ehrlich zugeben, aber das hätte nie und nimmer passieren dürfen. Det är läkare som spelar helt speciellt väl. Så Jan Dam alltid, man ser han är alla ställen och vinner av Hedlandeka boltar inne centralt slående matchen Torskil han är champion till här farliga stöna vid här han har trutchar och möjliga kanske att landa fyra farliga situationer och vad säger otroligt den arbete ligger i honom. Och Abraham han ser ju för att det hela hänger samman. Och så slår han Johannes som styr till defensiven. Men det är synd att vi står mot att hinna jag ser att man hickar alla med jökna så är det Liarich som ständer rätt. Jag syns annars du spelade ju svipa. Och man ligger så djupt och jag vet att Mitchell och Thomas Eli framför Johannes så lägger jag att framför Toy. Kan man höra tar alla Toy man känner typerna till så störst sig här och förra så står jag för att se. Jag var slag och svipa upp. Alltså tar för det minsta läge man och funktionera och datt bollen ner så var Johannes. Han läste väl han var alltid här. Och backarna var för unge förra som inte ville ge oss. Ja, så det var förbi.
Ja, det jag vet inte hur man ska säga det. Det var något helt speciellt vi är så väldigt nöjda. Johannes var særlig mikilvægur fyrir hetta her ligi. Han lukar som batt ligi saman og vi kunde färra ut i förklaringar och annat, men han är i sera stor tydning för detta liv. Ja, väl säkert. Det stendur nekv av føresko spelarna nu. Venjaren Paul Kvöldöksson i vast, og man skal senda en kvildans-spelare av Vötlen fyrir i oppran at han mest utleggbava. Det som Paul Ivas då i till det han ska göra, kvann han blir nöjt att täcka ut och kvann han rör taktiskt helst kunde också säga att Tar som vi kunde haft sett inn, for eksempel Gunnar Moore, hei kunna komme inn. Jeg visste vel hva Gunnar Moore hei kunna komme vid. Men jeg visste eisen akkurat som det var at akkurat ta i støven var blevet 8-0. At Kurt, han kanskje akkurat efter munnen til ikke nyttist okkur betur ui hvis det fengt hotna og vi rettla verja, det som vi tatt oppna og halvt det. Vi rettla ikke at, jeg rettla ikke takka nekka chans. Ikke til at jeg hei, kan godt si det, jeg held ikke at jeg hei lagt distin. Alls ikke. Rytman i lino. Sjått at mennene var øyla trøytte, så var rytman fantastisk. Vi visste akkurat hva vi skulle gjøre. Kanskje klarer vi ikke huksa da, men vi gjør det bare. Så vi var ikke for utlegget til rundt 8-7 enn jeg distin her. Jeg må si at det som hever överraska med mest till välja. Ta det begynner narskast, og så begynner man ordentlig å kvita seg for at dette må halta hem, vi må klara det. Så at, jeg minns at det var øyla spennende siste minutter, og man tjekk bare å boja etter at dommeren fløyde Disney av siste løtene, at man visste ikke hva kom til henta. Du minns att vi talte 9 då? Ja, vi talte 9 och det var nästan som man fick sitta ner och uppa med alla. Ja, otroligt spännande var det. Og jeg minnes at for hver 5 minutter var ferdig der, jeg minnes at de tar byrja fra heltene av Disney eller hva, så rappte vi til nå, akkurat nå kommer forbi en milestone at tre på 5 minutter. Men så det helt mot ändan då var det ju fullständigt ja. Overligt, alla min jök.